ska vi involvera oss själva i lite vindskyddsbak. Wow. För om man har ett stormkök av något slag och en liten bakugn som vi har med oss idag, en Omnia-ugn, så kan man nämligen baka allt från muffins, bullar, gratänger och så vidare. Nähä. Så idag ska vi använda den här silikonformen som kommer med för att baka lite wienerbullar med saffran, russin och mandelmassa. Nämen, underbart! Riktigt gött. Wow! Så det här är en ugn som du kopplar på stormköket? Precis, så ett vanligt stormkök, gasen kommer härifrån och sen sätter man på först en diffuser så att värmen sprids jämnt under här, den här bakformen. Själva bakformen så har man i bullarna och så klart på. Wow! Enkelt och smidigt. Ja, så det finns i butikerna så finns det ju en massa färdiga degar som man kan köpa med sig och ta med ut i skogen. Det är mycket enklare än att hålla på och söla och hålla på och göra egna degar. Så det tycker jag man ska använda för att göra det enkelt att baka ute och göra lite roligare mat och desserter utomhus. Så här har vi en smördeg. Och det är alltså samma slags deg som jag gör croissanter av. Så den består ju av flera olika lager deg då och smör emellan. Så den blir väldigt frasig och god den här. Och väldigt smidig att ta med sig bara som en rulle så här. Om man ska göra bullar så brukar man ju ha någon slags fyllning då. Och fyllningen är ju smidigast att göra hemma och ta med sig ut i till exempel en plastpåse så här bara. Väger ingenting extra och är smidigt att packa. Så den här fyllningen består av lika delar smör, mandelmassa och sen har jag haft i russin som jag har blötlagt i lite körsbärsvin faktiskt. Man kan ju också blötlägga i vatten bara, men det är gött att lägga i någon slags rom eller någonting så vi får lite mer smak. Då är det dags att bre ut vår fyllning. Okej, ja, jag är redo. Mandelmassa och körsbärsvin, det här kommer bli supergott. Ja. Sen när det är så här lite kyligt när man är ute vintertid, just det, så kan man ju med fördel stoppa in en sån här innanför västen så att den faktiskt är mjuk när man ska bre ut den. Ja, mandelmassa har ju en tendens att kunna bli riktigt hård. Precis. Men det här funkar ju superbra. Supermysigt det här att man kan lyfta ut en del av matlagningen. Verkligen. Ja, egentligen har man det rätt grejer så kan man göra i princip allt man kan göra hemma utomhus. Det gäller bara att få med sig grejerna ut. Men det finns så mycket, man kan steka, koka, baka över öppen eller det finns så väldigt många olika redskap man kan använda. Så 6 stycken. Vår form är ungefär så här djup. Och då skulle du kunna få lägga ut de här små bullformarna. Egentligen behöver man inga bullformar i en sån här silikonform. Men jag tycker det är ganska trevligt med så att man ska ta ut dem sen att det just det blir finare. Kan bli lite... Så här ser de ut våra små bullar. Snyggt, det är rejält med fyllning, det gillar jag. Mycket. Sätter vi ner dem. Kan man trycka ner dem så här lite grann. Okej. Så att de inte liksom sticker ner ut. i. Jag prövar också. Försöka göra dem lite runda. Och så trycker du bara till dem. Ja. Okej. Sådär. Och medan du gör det så det blir alltid snyggast och godast om man kan pensla på med lite ägg. Så har man möjlighet att ta med sig ett ägg ut. Kanske en liten burk. Just det. Bara liksom. Så är det bra att göra det för då blir de lite snyggare helt enkelt. Och medans då så ska vi
fjutta på vår spis här. Det här var ju smidigt med tändstålet. Alltså. Ja, verkligen. Tändstickor blir blöta och plånet blir blött och så går de bara sönder. Tändstålet är det bästa i det här sammanhanget. Tål alla väder och räcker hur länge som helst. Det är många tusen drag på ett sånt tändstål. Och såvida man inte tappar bort det såklart. Så har man med sig ett sånt så kan man alltid göra upp eld om man vet hur man gör det. Säga. Smart. Och när man bakar på en Omnia så vill man ha så lite fräs som möjligt egentligen. För att inte bränna bullarna och ugnen. Så vi försöker sätta på i princip på minsta lågan. Okej. Och så sätter vi igång den här. Och det här tar ju cirka en timme att baka. Så det tar ett tag, inte alls lika snabbt som hemma såklart i ugnen. Men å andra sidan så har man på väldigt liten låga så det är ändå relativt gaseffektivt så att säga. På den. Och den. Och Locket. Jajamän. Spännande. Nu kommer man ju bli sugen och glutta här men jag förstår att det kanske inte är så fördelaktigt att man släpper ut värmen då. Precis, så man vill inte öppna locket allt för mycket. Man kan göra det då och då men det tar cirka en timme lite beroende på väderförhållanden och så. Så nu ska de här få stå och baka till sig medan Vi väntar med spänning. gör lite eld och gör lite kaffe tror jag. Ja, det gör vi. Nu är vårt bakverk färdigt. Fantastiskt! Vad spännande! Är du redo? Ja, så! De är supersnygga! Kolla! Men gud vad fina! Vilka söta små bullar. Jag är så imponerad. Ska jag ta bort den där? Wow! Det här. Gud vad fina de blev! Och det har luktat så himla gott. Jag har varit där och snosat flera gånger. Väntat med spänning. Men titta vad fint! Wow! Alltså, det är sjukt bra ju. Den är helt underbar. Det är verkligen lyxfika. Nu snackar vi lyxfika ute i skogen alltså. Helt fantastiskt. Frasigt. Ändå väldigt juicy. Skål! Skål för bra bak. Outdoor baking. Vilken lycka. Ja, det behöver inte vara så avancerat för att det ska bli så gott. Ta med fyllning, bre på, sätt på gasen och låt det sköta sig själv. Så kokar man kaffe och umgås medans. Så har man fika en liten stund efter. Perfekt. Tips till alla er som vill pimpa ett ute matlagande lite grann. Jag vill aldrig mer gå in.